Jag är tre där och kommer runt tre och så personer som tar över. Jag menar så kan man hit på den rum. Men jag var för konkurrent och jag sätter lopp hela tiden. Fem, fyra. Ja, jag är tre där och kommer runt tre och så personer som tar över. Jag hit då. Ja,